Men nu ska det handla om brott och straff. Just det. I helgen så utbröt ju ett knivbråk på ett asylboende i Ljusne utanför Söderhamn som fick en tragisk utgång. En 20-årig man dödades och tre skadades i bråket som verkar ha uppstått mellan två gäng. Fyra personer är nu misstänkta för mord och mordförsök och en av dem är anhållen. Och vi säger god morgon till Elisabeth Massifritz. Morgon. Som är advokat och som brukar vara här och ge oss lite vägledning i juridiska frågor. Elisabeth, det var många som var inblandade i den här händelsen. Det var två ganska stora gäng. Det var ett gäng som kom i bil från Söderhamn, från ett boende där till den här lägenheten som tillhör Migrationsverket hyr då i Ljusne. Vilken betydelse har det för det här målet att det handlar om så många? Det kan ju innebära ganska stora svårigheter att ta reda på vilka som är offer och vilka som är misstänkta för brott. Och det jag har hört av polisen är också att det är många av de här personerna som är inblandade och som kanske också har bevittnat den här händelsen som har ett annat språk. Och det har gjort tyvärr att hela förundersökningen verkar dra ut på tiden för att det finns brist om tolkar. Man hittar inte alltid de tolkar som man måste använda sig av. Hur allvarligt är det då för rättssäkerheten? Det är allvarligt, men samtidigt kan man säga att det är ännu mer allvarligt att förhöra en person som inte förstår språket. Mm. Det kan ju bli väldigt stora språkförbistringar, det kan bli fel, det kan bli utpekanden som är förödande. Händer det i rättssalarna? Det händer till och från, men jag tycker att våra domstolar och de som är ansvariga, rättens ledamöter och ordförande, de är väldigt duktiga. Och jag talar ju själv syrianska arabiska och kan se ibland att nej men här är det språkförbistringar. Tolken kan säga hugga med kniven istället för slå med kniven. Och juridiskt sett så kan det bli direkt fel. Men det krävs ju då, man behöver inte vara illvillig liksom, men det, man måste ju verkligen vara professionell då som tolk. Det räcker liksom inte bara att man pratar ett språk och vill vara partisk så att säga, utan man kan ju råka bli partisk bara för att man inte riktigt vet. Så finns det väldigt mycket språkförbistringar. Det finns också en oro för att tolken kanske inte alltid håller tystnadsplikt även om de ska det. Och jag tycker ju när man handlägger ärenden i en mindre stad så tror jag att polisen och åklagarna måste nog bestämma sig för att använda dagens teknik på ett betydligt bättre och effektivare sätt genom att koppla upp tolk via telefon eller Skype, använda datorer. Men hur försäkrar man som detta som du säger att inte alla tolkar då är professionella? Man måste använda de bästa och de bästa brukar vara de som är auktoriserade, som talar svenska strålande och som också talar sitt eget språk på ett väldigt professionellt och bra sätt. Annars i alla fallet, det låter ju som att det finns många vittnen. Borde inte det bara för att det här går att klara upp rätt? Jag tror säkert att det här kommer gå att klara ut på ett bra sätt. Och det polisen gör nu det är ju att samla in all bevisning som finns. Både förhöra vittnen, förhöra misstänkta, förhöra offer och sen ta in den tekniska bevisningen. Man har fortfarande inte hittat mordvapnet, vilken betydelse har det? Det behöver inte ha någon betydelse. Det är många mål där man inte hittar mordvapnet, men det är såklart önskvärt att man hittar mordvapnet med de spår som kan finnas på vapnet. Det har ju varit flera incidenter och allvarliga attacker med dödlig utgång på boenden för flyktingar den senaste tiden. Vad finns det för gemensam nämnare kring vad som utlöser? Ja, vad ser du? Varje brottslig gärning ska ju förstås utredas av polisen. Och vilka motiv som ligger bakom är jättesvårt att säga. Men det som är gemensamt det är att det verkar vara rörigt, det verkar vara bråkigt. Det finns grupperingar som inte accepterar varandra. Det finns inte alltid den säkerhet som man kanske tycker är viktig på de här boendena. Och jag tycker man måste tänka också på att det kommer människor till Sverige som kanske har varit med om krig och elände, som bär på mycket trauman. De har kanske ingen sysselsättning, de bor trångt, de bor på varandra. Och sånt där påverkar säkerligen. Och finns det knivar? Mycket knivar. Men vad kan man göra för att förbättra det här eller förhindra att det uppstår?
Jag tycker först och främst att man ska vara tydlig med vilka lagar och regler som vi faktiskt har i Sverige. Varje person som kommer hit från exempelvis utlandet måste ju få information på sitt språk. Man måste respektera lagar och regler. Och man måste också veta att begår du brott och blir dömd för brott, då kan du faktiskt också riskera att få ett strängt straff med en utvisning. Menar du att man inte är medveten om det? Jag tror inte alltid man är medveten om det. Jag tror inte alltid alla är medvetna om att det är förbjudet att bära kniv. Det är ju många länder där det inte är förbjudet att bära kniv. Det är ganska många som har bott i Sverige hela sitt liv och som kanske är födda i Sverige som inte vet det heller. Så kan det också, men det är ännu viktigare att säkerheten på de här flyktingboendena verkligen ökas. Man ser över dem ordentligt tycker jag. För vi har ju ändå sett flera incidenter nu på kort tid. Och jag tror det här är toppen av ett isberg. Vi kommer få se fler sådana här brott. Det var många unga som var inblandade i det här brottet. Vilken betydelse har det för utredningen och för straffen? Det har en väldigt stor betydelse hur gammal du är. Är du exempelvis under 15 år så kan du ju inte ens bli lagförd eller dömd för brott. Är du under 21 år och begår ett allvarligt brott, då är det ju inte alltid man dömer personen i fråga till ett fängelsestraff. Så att det får väldigt stor betydelse. De flesta av de här inblandade var ju asylsökande. Vad händer efter ett avtjänat straff? Ja, domstolen dömer ju de här personerna. Man bestämmer påföljd, man bestämmer också om det kan bli någon fråga om utvisning. Och efter ett avtjänat straff så brukar man ju också verkställa utvisningen i så fall. Och ju allvarligare brottet är, ju större risk är det att man faktiskt blir utvisad. Och det tror jag är bra att Sverige är tydlig med. Att så här ser våra straffskalor ut. Jag tycker inte att det är fel. Det vet man inte i förväg alltså, om det är förknippat med en utvisning i efterhand. Nej, det är domstolen som dömer i den frågan. Och enbart domstolen som bestämmer vilket straff personen i fråga ska dömas till. Tack så mycket, Elisabeth Massefritz. Tack. Tack så mycket.